Åh, en sån odör. En sån där billig parfym. Åh, en sån odör. En sån billig parfym. Ja, kan jag få lite kaffe? Jag tar det här ut. Jag ber om ursäkt att jag inte kom till frukosten. Men det blev, det drog ut på tiden igår kväll. Det gjorde det. Jag kom nog inte hem, förstår du, förrän klockan var ungefär, nästan två. Fyra. Fyra, säger du det? Ja, tänk vad tiden går när man har roligt. Tiden går, menar jag. Ja, hörru, och vem hade du sammanträde med i natt då? Så hette det? Nej. Nej, det Henkel Trocken. Henkel von Trocken, menar jag, och söner. God morgon, Henk. God morgon, Emma. Och natten har varit? Utomordentligt, Emma. Utomordentligt, tack. Visst. Ja, ett gott samvete är den bästa huvudkudden. Ja. Halleluja. Halleluja, ja, just det. Ja. Tack så mycket. Ja, så du var...